I det förra avsnittet så såg vi närmare på kung David och den betydelse som han hade för det gamla Israel. Han är Israels store kung, men han är också en profetisk förebild för oss kristna. Denne kung David, han har inte mindre än 73 psalmer i Psaltaren. Och jag tänkte vi skulle se lite närmare på Psaltaren som helhet. Det är världens mest lästa bok. Psaltaren består av 150 psaltarpsalmer eller böner. Ungefär 100 av de 150 har namngivna författare. Psalmerna användes i tempelgudstjänsten, men också i hemmen eller som pilgrimssånger på vägen upp till Jerusalem. 3 gånger om året vandrade man till Jerusalem för att fira de stora högtiderna, påsk, pingst och lövhyddohögtiden. Det finns inga psalmer som används så flitigt som de som är samlade i Psaltaren. Ett skäl till att de används så flitigt är att de i hög grad återspeglar vanliga människors liv. Det går att identifiera sig med texterna. Här finns psalmer som är fyllda med lovsång och tillbedjan, med syndabekännelser och tacksägelser, med sorg och klagan. Det var kung David som införde sången i tempelgudstjänsten. Och många av de psaltarpsalmerna är alltså från omkring år 1000 före Kristus eller senare. Vid samma tid så stod visheten högt som dygd. Folk ville få del av visheten. De ville veta hur man skulle leva sitt liv på bästa sätt. Och ibland önskar jag att vi också fick en sån tid igen. Och jag håller det inte för otroligt att människan på nytt kommer att fråga varifrån hon kommer, vart hon är på väg, vad som är meningen med det hela. På 1000-talet så skrevs en hel del vishetslitteratur och Psaltaren räknas in bland vishetslitteraturen. Och förutom Psaltaren så har du Jobs bok, Ordspråksboken, Predikaren, Höga visan som också räknas som vishetslitteratur. Den slutliga sammanställningen av alla psaltarpsalmerna sägs ha skett efter den babyloniska fångenskapen, kanske till och med på 400-talet. Prästen Esra, som för övrigt har en egen bok i skriften, brukar pekas ut som den sista redaktören av Psaltaren. De 150 psalmerna är oavhängiga av varandra och det är inte lätt att hitta något särskilt tema på Psaltaren som bok. Det har gjorts många sådana försök att inordna psalmerna i olika delar och det kan göras på olika sätt. Tidigt så delade man in Psaltaren i 5 böcker. Och du ser här på skylten att de 41 första brukar föras samman i en bok. Den andra boken, Psaltaren 42-72. Den tredje boken, Psaltarpsalmerna 73-89. Fjärde, psalmerna 90-106. Och den femte boken, Psaltarpsalmerna 107 till och med 150. Var en utav de där psaltarpsalmerna slutar med en lovpsalm. Och det kanske var ett sätt att tänka. Men det finns andra klassificeringar. Jag har redan nämnt pilgrimspsalmerna. Men det finns också botpsalmer och messianska psalmer. Jag har skrivit upp ett antal exempel här på botpsalmer. Psaltarpsalmen 6, 32, 38, 51, 102 finns säkert flera. Särskilt 32 och 51 är kända psaltarpsalmer som används inte sällan som syndabekännelser. Själv brukar jag ofta sträckläsa Psaltaren. Så jag läser
Psalm 1 dag 1, psalm 2 dag 2 och så vidare. Då räcker psaltarpsalmerna i 150 dagar. Och på det sättet så läser man ju igenom psaltaren 2 gånger på ett år. Men det är nog bäst att dela psaltarpsalmen 119 i ett par avsnitt, för den är så lång. Den är Bibelns längsta kapitel med 176 versar. Men här finns också messianska psalmer. Jag har skrivit upp nummer 2, 8, 22, 45, 69, 110 och så vidare. De är särskilt intressanta därför att de innehåller så tydliga profetord om den som skulle komma, nämligen Messias. Den som vi menar är Jesus från Nasaret. Det judiska folket använde psaltaren som sångbok och som bönbok. Och som jag redan sagt så uttryckte psaltarpsalmerna inte bara olika stämningslägen utan också mycket levnadsvisdom. Av psaltaren 55, vers 18 och 119, vers 164 så framgår att de som använde psaltarpsalmerna kunde bedja dem flera gånger om dagen. Och det var så den judiska traditionen utvecklades. Det heter om de första kristna att de höll fast vid bönerna. Apostlagärningarna 2:42. Där står ju bönerna i bestämd form. Och då tänker man sig att det syftar just på bönboken, alltså på psaltaren. Man höll fast vid psaltaren. Och jag kan förstå att man gjorde det. I Apostlagärningarna 3, vers 1 och i Apostlagärningarna 10, vers 9 så heter det att de första kristna gick och bad tidebönerna, alltså de här dagliga bönerna. Det var också därför som jag ville ha ett särskilt avsnitt om psaltaren i den här bibelskolan. När århundrade lades till århundrade så behöver ju kyrkan förnyas. Det kristna budskapet tas ju inte emot bara en gång, utan det är någonting som man lever av dagligen. På 300-talet när kyrkan var på väg att bli statskyrka, då uppstod en rörelse inom kyrkan som på ett särskilt sätt är knuten till psaltaren. Jag tänker på de så kallade ökenfäderna som drog sig undan ut i öknen för att leva med psaltaren och låta tron på Jesus komma till uttryck i de bönerna och i de sångerna. Ökenfäderna blev också början på det som sedan blev klosterväsendet. Och i klostren så beds psaltaren flera gånger om dagen. Den har alltid varit i centrum. Psaltaren är världens mest lästa bok. Det är en bönbok och kristna över hela världen använder den dagligen, förutom det judiska folket naturligtvis. Varför inte börja använda sig av psaltaren som din bön- och sångbok? I nästa klipp så ska jag försöka beskriva hur skriften, det vi kallar för Gamla testamentet, blev till. Då är du välkommen tillbaka för att titta igen.